Det är viktigt att vi är med när FN behöver ett starkt mandat. Starkt mandat. Starkt mandat. Det är viktigt att det är en insats där FN får det stöd för den resolution som handlar om Libyen. Får det stöd för den resolution. Det viktiga för Miljöpartiet i det här det är att öka den hjälp vi ger till flyktingarna i området som har en väldigt svår situation. Det är de humanitära och hjälpen till flyktingar som är där Sverige borde öka sina insatser. Borde öka sina insatser. Öka sina insatser. Filip Nordqvist är typisk för de som lever på socialbidrag idag. Ny statistik från Socialstyrelsen visar att 40% av bidragstagarna inte har rätt till A-kassa eller har otillräcklig ersättning. Så socialbidraget har blivit ett slags andra klassens A-kassa. Med raserandet av A-kassan och att människor istället hänvisas till försörjningsstöd och hamnar i fattigdom så har vi inte den tryggheten. Det saknas skyddsvallar för människor. Har vi inte den tryggheten? Det saknas skyddsvallar för människor. Vad tycker du om att det är 40% ungefär som är relaterat till arbetslöshet? Ja, det är fruktansvärt, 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 fruktansvärt att inte människor har skydd och att Sverige inte står rustat inför den kris vi nu ser växa upp i omvärlden. Borde öka sina insatser. Sverige inte står rustat inför den kris vi nu ser